Fitta. Funkar ändå inte. Du restar på den här för att man descendre presque en premier. Jag ska kan se man kan börja attack. Vad ska på något sätt? Nej, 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 inte på. Det är inte på. Nej, men vi får väl ändå åka vid längst in. Nelos. Nelia, Daniel. Oui, oui, pardon. Jannika skickar viesti i lätten. Jannika, fråga om någon gång på min fest ska svara. Vad fedde? Eller på tjena.